C5, C19, det är någon av dem också. Och vårt mål, och ditt mål, det är att försöka hitta en hedlig, ödmjuk och nyttig liten kristen pojke här inne. Det var någon som prövde en gång. Det har inte skett mens jag har varit här. Du som är kapteins bussegut. Han har inte lärt sig reglerna än. C5. Hvis var bråten i... Han gjør C5 vondt. Forsvinn! Gå! Det er bare steg ut. Du må ikke spise det der. Du syrer deg mye jeg ikke forstår. Så tar du de stenene og legger i den høyen. Jævla løyder! Jeg ønsker å... snakke med kongen. At det er kongen av Bastøy. Tilbake til plassen! Ta med meg litt. Vær så snill, da, Bjerda. Gå! Vær så snill!